Oj, det var rätt. Jag kanske ska vända runt lite. Ja, det är det. Vad är det för något då? Det är lammgryta. Ja. För att jag tänkte att landsteket, då ska man hålla på och steka där. Och sen så ska jag klippa lite persilja på när det blir lagom. Så är det det. Jättemycket fina blommor var det. Mm. Han ramlade innan han kom hit upp i Sverige och var verkligen dåligt. Bodde du hos Astrid?